Kolla, kolla. Hua! Fy fan. Åh, älskan. Ja, 86 på vidul. Gud vad mer lerar alltså. Kimmy Power! Kimmy! Jankway! Idag ska vi slåss och mördlera, tror jag. Du kör långfist, såg jag det. Du, jag fick han så jäkla mycket och nu håller på att dö. Tack Mercy, tack snälla Mercy. Men fan vad jag körde hårt där. Ska vi se här, deras jäkla sniper. Ja, men det bara håller sig lite längre bak här så når inte snipern än. Nu ska vi se här, kan vi ta... Där har vi någon jäkla... Soldier. Nej jäklar, jag failar, jag har bara två i liv. Nu är det jobbigt här. Åh, men det är soldier! Nej, du... Har du bara två... Nej, eller dog du? Nej, alla dör. Våran Mercy dog också. Och du dog. Hej då! Död. Jag flög. Group up, säger du. Ja, ja, men jag står efter dig och Mercy. Ja, ja. Där, kom. Nu kör vi åt jävlar. Hur fan vad jag har slagit dem hårt i skallen alltså. Det känns skitbra. Doomfist, han är ju rolig. Jag har inte lyckats mördlera någon än, så... Thanks, säger man till det. Thanks. Upp, oh, den där tar Gud, vi. Gud vad jag dör. Pow! Bra. No fist bump. Jag bara no dör. Fist bump. Nej! Han är rolig. Hörde du, din lilla prutt. Du ska fan inte... Åh! Fy fan vad jag äger med Doomfist då! Jag bara headshotar alla med min fist alltså. Det var bra om du skulle använda den fisten borta vid payloaden. Jo, men jag höll på att vara där ju. Ja, där. Jag såg den inte. Det går jättedåligt. Det är bara jag som headshotar. För fan, 4 eliminations. Jag bara headshotar med fisten. He's alive! He's alive, son! Try me. Så, nej, våra Mercy tröttnade. Ja, precis. Hon blev widow mate. Nej, blev hon widow? Ja. Ja, oh, det är så typiskt. Nu har jag ult här. Du måste bli jättearg. Ja, jag har kul i alla fall. Det är det som räknas, att ha roligt när man spular. Man måste vinna! Nu kör vi! Meteor strike! Akta er nu, akta er nu, akta er nu. Nu kommer jag, nu kommer jag, nu kommer jag, nu kommer jag. Få dem bara. Doomfist! Men nu har vi vagnen i alla fall. Ja, det är bra. Jag puttar bak dem så inte helvete. Ska du komma ulta, tänkte du, eller? Nej, nej jag har gjort det. Nej, inte du. Jaha, inte jag. Trodde du pratade? Oh, teleporter! Oh, I got you in my sight. Alltså... Ja, den där jävla auto-aim, men den nu är där alltså. Nu har jag min också. Nu ska jag ta... Snipen! Ska mörda snipen! Fy fan, skönt det! Skitsamma ifall jag dör, jag bara mörda snipen och det känns så bra. Och nu händer det, nu händer det! Va? Double kill bara, åh... Fick du scrubble skrill ändå? Det var inte dåligt, du! Jag såg, det var en så stor grupp och jag var precis över dem och var en perfekt junkrat grej. Ja, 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 ja. Men ja, de hörde väl mig alldeles för bra. Alltså... Ja, det där ska de få jämföra. Varför är Doomfist så mäktig för? Varför kan inte jag spela honom för? Ja, han är så jäkla skön, bara mörsa in dem i väggen. Kroppen bara krossas. This will be good. Man får ut väldigt mycket aggression med Doomfist. Alltså. Oj, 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 halleluja. Ser du att du måste vänta så länge på att få spela som Doomfist igen när jag dött bara. Ja, just det, för det är längre laddningstid med honom än någon annan hero, eller hur? Ja, det är det. Ja, det är 86 på vidul. Gud vad med er lerar, alltså. Teleporten försvann. Nej, precis när jag gick fram till det. Jag var bara precis framme. Så bara, tweet, ja. Tweet, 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 tweet. Jag har snart min ult igen. Det är skitbra, Kimmy. Jag ska mörda den där snipen där uppe. Vi ska se om vi kan komma upp till den här jäveln. Det där behövs, alltså. Hon är så jäkla elak just nu. Ja. Jag ska bara vänta på min superjump här igen. Jag bara mördar. Sköp! Nej! Fan också. Ah, ja. Here we go. Här kan jag gå upp. Fubla pucko. Nu har jag ult igen. Ja, jag har min när som helst nu. Åh, nu. Nu ska vi... Wow! Hej du, soldier! Hej, san, din gamla... Brow! Oj, oj, jag sticker. Oj, han ville att vi skulle dö. Gjorde han det också? Han dog själv. Ja, gjorde han. Kolla, kolla. Hua!
Fy fan! Åh, älskar han. Oj, nu har han också siktet alltså. Ja. Men jag ska allt fixa alltså, det här. Såg du hur... Hur Genis kom fram och reflekta och så slog jag in den i väggen alltså. Nej, tyvärr inte. Jag blev så lycklig. Jag blev så lycklig. Jag blev så lycklig. Var är hon? Där är hon! Jag kommer här med ulten. Är de många på samma ställe? Wow. Jag har ju min ult som jag går och trycker på. Ja. För att jag väntar på att de ska ställa sig i grupp igen. Där borta då. Okej, vi kör så här. Sköp! Nej, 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 nu kommer jag dö! Jag vill ju ulta jättefint. Nej, det här var dumt ställe om Meteor Strike på kanske. Eller! Kapow! Jag klarade. Fick två stycken här. Nice. Nu kommer Genji här igen i öppningen. Nej, nu sprang han iväg. Fegis Genji, jag ska ju... Slå skiten nu. Alltså en grej med Doomfists... Ult är ju lite så att han skriker långt innan det ska hända någonting, precis som det är med Junkrat. Ja, precis. Så det är svårt att få mycket kills med deras ults. Nu kommer de och ska göra något busigt. Diva till exempel, de ska komma bakifrån här. Ja. Hej gris! Du, jag protectar det teleport. Åh jävlar vad jag håller på här, fy fan, jag vet inte vad jag trycker på. Jag trycker på alla knappar samtidigt. Jag skulle trycka på V för att slå. Jag måste byta den knappen. Nej, hon fick mig! Yes, jag fick henne. Ja, det var... Vad kör du för knapp för att slå med? Ja, vad har jag? Är det V eller som jag har? Jag tror det. För jag vill inte ha V. Den är jättelångt ifrån egentligen. Ja, jag har V för att jag har det på Rainbow Six också. Ja, just det. Och det är sån standardknapp tror jag. Ja. Men det är lite irriterande. Nej! Men det är en vanlig grej också. Jörgen. Ja, det är en vanlig grej. Jörgen? Han heter Jörgen. Du får välja alla namn i hela världen. Det här är internet, kom ihåg. Du behöver inte ha ditt vanliga namn. Vad ska du heta? Jörgen. Men bara, jag heter Jörgen. Så det är därför. Men vad gulliga ni är. Du är som Symmetra. Vi bara gick där tillsammans. Och hon bara, this will protect you. Ja, precis. Ja, och Symmetra. Oj, oj, du har någon att blocka, du. Ah, där är jag. Han tycker inte om mig. Nej, det borde nog kanske, vet. Hej, sniper! Censurera lite. Nu kommer meteoren! Mm, på dem bara. Sug på den, du! Nej, men är man Doomfist main så att då får de... Ja, det blev det lite sådär. Tack så mycket. Vi har jättesnälla healers faktiskt. Ja, det har vi. Jättebra. Det är kanske därför vi klarar oss mycket också. Ja. Är det något snälla och uppvaktat mig mycket nu? Inte för att jag är bäst på Doomfist utan för att vi har snälla healers! Nu händer det. Bra med musiken, 50 sekunder kvar. Ska vi se, kan vi få en riktigt bra kill här då? Kom. Där pushar han tanks där. Nerf dis, jag missade inte det, ja. Ja, nu har han... Ah, fan, jag sprängdes. Wow, wow, wow. Kommer jag se bättre? Nej! Kimmy, skjut och spräng dem! Ja, du gör saker. Det lovar jag dig, alltså. Det gör jag. Jag kommer så fort jag kan! Nej! Nu puttar de! Men nu är långt. De har långt att åka. Ja, men de är puttiga ändå. Och ingen där. Det är bara vår gamla Mercy som nu är Widowmaker. Åh, dumma sniper står där och... Sniperar. Stöpte payload på dem. Ni inte visste det här, liksom. Fasen! Ja, det som är positivt med det här att de kommer fram till nästa punkt är att de får spela mer Doomfist. Nej, alltså du. Nu, oj, nu har men jag nu är vi fan här, det är bra. Nej, jag har min ult nu, kom igen. Bara håll er, bara peta lite på payloaden. Gör en sån jazz. Åh! Goody! Payload. Easy. Oj, vad roligt jag hade det. Titta vad fin jag är. Jag hoppas det blir du nu. Jag nej, tror jag tror inte det. Här, oj! Åh, herregud. Är det den där nu? Får två stycken kanske. Vi får se. Kolla här, jag är Doomfist main. Och... Ja, precis. Så kommer han ut där. Smaka. Pow! Oj, oj. Ja, det var bra där. Oj, det kändes fint. Det kändes jättebra. Oj, oj, oj.
洗澡。Double. Double. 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 Double.